Låt mig förklara en sak. Bianca är inte snål. Mamma, vet du hur jobbigt det är för mig? Jag måste planera när jag ska försöka. Alltså, jag har aldrig varit med snåla ungar. Ja, jag har alltid varit snål med mat. När kompisar kom över skulle jag ha 2 skinkbitar. Jag bara, det räcker med en. Jag är inte snål! Det är inte det det handlar om. Gå och lägg dig natt och vet att du är snål. När någon frågar mig, var är Bianca? Hon är snål. Nej, men jag är inte snål. Alltså, snål är fel ord. Ekonomisk. Oh, nu blir det lite svårt. Ja, vi tar. Ja, men varenda tjuv vet ju om att man får ju sno smart. Nej, ett bra och ett dåligt. Du kan ju inte ta en hel korv med toapapper på en toalett. Nej, nej. Du sprider ut det. Du tar en rulle i vardera rum. Fan, vad mycket rullar. Perfekt. Hej! Nej! Va? Var inte där uppe. Jag är inte här uppe, jag är här nere. Jag hittade bara en påse. Nu behöver inte jag lägga pengar på det här. Jag tror att han uppe. Nej, nej, nej. Jag får se lika kaos överallt i det här med ur sig. Men vänta. Det där är inte din. Det är i? Ja. Gissa vem som bor här. Ben. Ja, min Ingrosso. Mm. Men jag tycker den är fin. Ja, det tycker han med. Nej, men han får tillbaka nej, den sen. Nej, sluta nu. Du kan inte komma hit och ta hans väska. Han använder den när han åker på turné. Här kan du, alltså behöver du bara en påse, kan du ta den här? Nej, alltså man kan plocka helt fritt hos mamma. Snälla, hon har ju mer saker än ett helt jävla köpcentrum hemma hos henne. Hon märker ju ingenting. Men ta inte Benjamins väska. Nej, jag lovar. Är det mycket grejer jag har tagit? Okej. Okay. Nej, åk inte, flickebarn. Det är så mysigt när du är här. Hej då, Mattisson, går nu. Har du tagit med ströbröd? Nej. Va? Nej. Det var bara en tom förpackning. Jag la ner min iPhone-laddare där i. Varför har du tagit med mitt ströbröd? Det var ett tomt ströbrödsförpackning. Och varför skulle du ha med en tom ströbröd? Var har du stoppat? Ingen! Mamma, jag måste gå nu. Sluta din tjuv! Min Uber är utanför. Min Uber är utanför! Ja.